Den man i 60-årsåldern som suttit anhållen skäligen misstänkt för mord på en förskolelärare i Surahammar har släppts på fri fot. Istället har misstankarna riktats mot en man i 30-årsåldern som greps på onsdagskvällen. Han är nu anhållen skäligen misstänkt och polisens tekniker har under torsdagen undersökt mannens bostad. Enligt Aftonbladet har polisen hittat blod i hans tjänstebil. Det var vid lunchtid på tisdagen som en man gick till attack mot en kvinna på öppen gata vid en återvinningsstation i centrala Surahammar. Kvinnan ska ha attackerats med ett stickvapen och dog på platsen innan polisen kom fram. På tisdagskvällen anhölls en man i 60-årsåldern som var bekant med kvinnan, skäligen misstänkt för mord. Den mannen släpptes på torsdagen då misstankarna försvagats, men enligt åklagaren är han ännu inte helt avförd. Enligt Jonas Patén vid polisen är det förhör och tekniska analyser som lett till misstankarna mot den 30-åriga mannen. Polisen har bland annat beslagtagit mannens dator från hans bostad. Hans advokat Marie Fredborg vill inte kommentera fallet överhuvudtaget då hon precis blivit tilldelad sin klient.